Vart ska ni? Till Sturegallerian. Ja, yeah, och har något viktigt där. Nu är han tillbaka igen, vår vän Christian. Gäst i första programmet, Tom Jones. And you got your son. Mm-hmm. And Mark is now your manager. Yes. Does he get a share of your income or does he have a monthly salary? Don Beckman. Håll utkik efter homosexuella människor, de är ofta väldigt kulturintresserade. Frans och Heiko, Kjell Abie och... Mary J. Blige. Sen kväll med Luuk, torsdag 20.11. Bam, bam. Hej! I Globen, där har jag ju varit några gånger nu med min musik. Men nu har jag gjort en världsomsnegling runt Globen med min musik. Hit och hit och dit. Där var det hett. 4 oktober. Som bara Broberg kan. Bam, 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 bam. All right.